sur säger jag när jag håller när jag håller på och sänder det direkt. Vi får ge oss direkt på tävlingen. Och förra veckan. Ja, men de stör med det förra varet. Förra gåtans svar rätt var två. Det är ingen som har hört av sig och det är väldigt många som har hört av sig och många brev har ju fått men ingen har haft rätt svar, ingen har skrivit två. Så vi går rakt på den nya gåtan och den låter så här. Måste vara i för att det inte ska vara mörkt. I sitter ofta skruvad fast och i alldeles vid. Och svaret på den... Säg inte det nu igen! Ni som inte hörde vad hon sa... Ni som inte hörde vad hon sa, ni kan skicka in rätt svar till Kurt Olssons television här i Göteborg. Rätt svar skriver ni här uppe i ena hörnet och under rätt svar så skriver ni då i rätt svar och skickar in den till oss nästa vecka.